Is it? It's going. It's going. Go. Yeah, but the is that it 8 seconds of sound? Yeah, I'm watching it right now. Yeah, but the sound. I don't see the red. Yeah, book. I'm looking at it, Christopher. Great. Trust me. So, nu är vi här på rymdskeppet och det är dags för svenska rymdraketer att bli provade. Och ska vi se om vi öppnar dem försiktigt här ute i rymden. Copy. Klipper av ett hörn. Ahlgrens bilar, nu är rymden minsann. Här flyger ett rymdskepp ut. Marken är i olika färger. Flyger ut. Och vi jagar dem. Det blir luft här och så. Det är några. Oj, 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 getting a little bit too much here. De har dockat, jag är doktor. Go, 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 go. All right. Jag måste ge det till de andra också så jag får fånga in dem lite grann. Är det varmt för ljud där ni? Mm. All right. Perfekt, det tar vi med sen. Thanks.